Hej, jag tänkte jag skulle visa var jag befinner mig just nu med mina diverse dagböcker, bullet journals, kalendrar och så vidare. För det är mycket som har ändrat sig sen jag senast gjorde en video och jag vet inte också egentligen sen årsskiftet. Mycket förändras i mitt liv också nu senaste året, förutom hela den här lilla paniken som vi alla har genomgått så har jag ju också bytt jobb, bytt ort, flytta, bytt telefon, bytt glasögon. Det känns som att hela jag är som en ny människa och man vet inte ens mera vad. Men för att nu berätta vad som har ändrat sig, så det här är ju då en Hobonichi A6 engelsk kalendrar som har sådana här dagssidor och så har det sådana här månadssidor här framme. Och jag hade tänkt att det här skulle vara den som jag skulle dekorera och klistra in bilder och klistermärken och göra liksom jättefin och sånt. Och här är på framsidan lite dekorera så att mitt namn och sånt. Men det här har i själva verket blivit min huvudsakliga liksom bullet journal, det vill säga jag använder bullet journal-metoderna men bara i en färdig kalender, vilket jag tycker är jätteskönt. Och nu kommer jag att vara jättetråkig och inte visa egentligen sidor för att det är så mycket privat info på dem att det här använder jag då som kalender och sen på de här sidorna så har jag min to-do-lista och jag kände det var ju så hemskt så där att man måste ha en veckolista men det är nu bara så lätt att man gör det sätter på måndagen veckolistan och sen finns det ju den här sidan alltid i början av varje månad och det är min månadens to-do till exempel. Jag funderar på att säga upp en sån där streamingtjänst i maj så att jag inte behöver betala för den. För jag har fått den gratis några månader. Så det har hänt med det här och så har jag det är ju egentligen bara rosa det här omslaget. Men här är så att sådana här påskdekorationer, dem ska jag plocka bort snart. Det här hade jag tänkt ha som sådana här everyday carry, ha med överallt och så vidare och så vidare. Men på något sätt gillar jag inte den. Det här är ju sådana att den har de här kalendersidorna här i början. Till exempel här har jag. Och jag faktiskt, det var det här som jag skulle använda som kalender och inte dekorera. Men sen har jag ändå dekorerat lite för att jag blir så förvirrad av de här extra dagarna här. Så den har faktiskt dekorerat längre än den där som jag använder mer. Jag har sagt herregud hit ända. Så, men jag kan inte mer använda som en kalender för om jag använder två kalendrar så blir jag råddig och så börjar jag överboka mig själv. Så det är nu den här och det här är bara sån här som man kan lite klottra i. Så är det de här sidorna som är tomma utom att de tas upp de här citaten på japanska och jag orkar inte börja översätta. Och jag vet, det här nu blir bara blivit en allmän anteckningsbok som jag brukar ha med mig i väskan. Det goda med den här, den är så liten att den ryms med överallt. Och jag använder en sån här plånbok som också är från Hobonichi och den ryms in dit. Så om ni undrar om en A6 sån här anteckningsbok med bara ett sån här plast, det är från Midori det här plastomslaget. Så det ryms in i den här Ane Drawer Pouch heter de här. Så att den här, nu brukar jag med som anteckningsbok för att det som ju är här så när man bara har en sida per dag så räcker ju den platsen till för hur mycket anteckningar som helst. Men på något sätt så räcker den ändå ganska långt. Att kanske jag inte kan från varje möte göra långa anteckningar men alla mina to-do-listor ryms bra där. Sen har vi min dagbok som jag köpte för att ha som dagbok och jag visste först inte vad jag skulle använda alla månads- och veckosidor som finns här. Nå, för det första så här i början finns sådana, och då finns också i den här använder jag de här sidorna som innehållsförteckning. Men här tänkte jag ha det som hälsolog, men till skillnad från min tidigare hälsolog, inte träning, bara sådana här märka när jag haft migrän eller illamående eller någonting. Så att sånt smått. Ska vi se vilken sida det är. Alltså det är så trist när jag inte kan visa. Det här är varför jag nu aldrig blir någon jättesommestjärna när det gäller det här planering för att tycker alltid allting är för privat för att visa. Men jag har nu den här månaden börjat använda månadsuppslaget i faktiskt som träningslogg. Att här tre föregående månader har jag inte använt alls. Det är en Hobonichi Cousin Avec, det vill säga det är halva året och storlek A5. Här har jag bara skrivit när jag har cyklat, men nu är det några dagar då jag inte har cyklat. Så att därför är det tomt. Så att sånt.
Sen de här veckosidorna, här är sånt, det här är den här veckan, vi är nu på måndag. Och jag kommer så här långt med att dekorera, men med tiden kommer jag fylla det med klistermärken. Man kan se på min Instagram på @fagerdam lite hur det ser ut när de är lite mer fulla. Men de här är också svåra att dela i sociala medier. Jag sitter ofta för mycket liksom privat info i den för att kunna dela med mig av den. Men jag har haft hemskt kul med att dekorera de här och mycket av den så där dekoreringsenergi som jag i fjol haft på annat håll, till exempel i den här. Jag använde ju en Hobonichi Weeks i fjol som jag dekorerar mycket. Den har blivit riktigt super super tjock. Och man kan se i mina tidigare videor lite uppslag i den. Så istället dekorerar de här, jag har mera plats och jag skriver vad jag gjort och lite minnen och använder alla sådana här klistermärken som man har köpt av. Och sen varje månad har jag en sån här första sida och den har jag bara dekorerat för att inte ha så mycket annat här. Men annars så de här dagssidorna så bara skriver jag dagbok på. Så bara skriver och jag fyller ju inte varje dag precis en dag så att någon där skriver mindre och någon där mer. Den här dagen har blivit tom som märks. Så att så ser det ut just nu med de här som jag använder mest. Sen har jag också det här som jag kallar för en collections bullet journal som ja, är lite sådär extra att om man går till exempel någon kurs och vill föra lite mer anteckningar så finns här plats. Här försökte jag i år igen ha en sån här framstegstracker per månad, men jag har ju inte fyllt i något från förra månaden så att det ser lite dåligt ut. Men den här kanske jag inte gjorde något bra förra månaden. Nå, men kanske jag så småningom skriver upp här lite vad jag har gått i för kurser och sånt. Det här har varit ett kul sätt att hålla reda på vad jag har för kurser på jobbet och sånt. Så att, men den här har jag har ju nu många år använt den här samma sortens anteckningsbok. Just som sån här samlingsbujo för sånt som finns ingen daglig planering eller sånt i det. Men om man har större projekt och vill tänka efter lite mera. Sen har jag funderat på att byta omslag på den här snart. Jag köpte i ett skede en sån här. Alltså jag håller på att shoppa för mycket sån här. Ja, jag vet inte. Här finns nu en mujikalender som jag inte tror jag har användning för som jag ska göra bort. Och sen köpte jag också det här omslaget. Det är lite så här klumpigt och tjockt. Så vi får se. Men att kanske det skulle vara kul att byta omslag snart. För att få lite annan stil. Så att, ja där vi nu. Jag märker att, jag vet inte. Det har varit senaste året med allt som har pågått. Och stress och har ju lett i sen sån här att jag har shoppat ganska mycket. Och då, det är ena sidan så det är ju inte hela världen om man nu har råd och så här. Men å andra sidan märker jag att jag kan inte ha för många kalendrar. Jag kan inte ha för många dagböcker. Jag kan, framförallt så kan jag inte skriva upp vad jag har för program på mer än ett ställe. Och nu är det just i den här. Så att alla, hela min tidtabell att när ska jag gå till tandläkaren när jag har jobb. Det får bara finnas på ett ställe och det är nu i den här. Och sen är det här som dagbok. Och resten är lite mera extra anteckningsböcker. Så att det, jag vet inte. Det blir nog hemskt mycket stress om man har för många olika ställen man ska fylla i. Och samtidigt som det är kul med fina grejer. Men det här var nu en liten uppdatering. Jag ska fortsätta här och gå igenom mina grejer i mitt nya fina arbetsrum. Som jag kanske ska blogga om snart. Och på den bloggen hittar man också på fagerdam.fi. Och gå vidare med den här dagen. Hej då!